Så. Bra att ni har koll på mig här så att allt blir som det ska vara. Så, då. Idag så har vi någonting helt nytt. Och det handlar om lokativ i plural. Hittills har vi ju då kunnat säga att jag är i stan och jag är i Moskva och sånt där. Men nu ska vi då även kunna säga vi är i städerna, vi är i rummen och så vidare och så vidare. Vi är i bergen i plural. Och då är det en helt ny liten ändelse. Den ändelsen är ach. Så om vi då vill säga i husen så blir det vdomach. Vdomach. I husen. I rummen. Komnatach. Om vi vill säga på museerna. Så heter då museum heter musei med ett j där. Och när vi då lägger till a så uppstår ju detta att vi har ett j plus ett a. Och så får man ju inte lov att skriva utan då ersätter vi j och a med ett ja. Och då blir det på det sättet. Museja. Till exempel. Och det gäller ju naturligtvis även efter prepositionen na. Till exempel på borden. Na. Stalla. Så. Och sen så kanske vi vill ha ett litet adjektiv också. Då kan vi säga i de nya husen. Och då är ändelsen uj för adjektivens del. Så det är inte riktigt samma, men det är ju förhållandevis likt ändå. Så att det är uj för adjektivens del och ach för substantivens del. I lokativ plural. Jag kanske ska skriva högst upp också så det står där. Så. Naturligtvis så kan det här uj då gå över till i om konsonanten före så kräver. Så om vi vill säga i de små rummen så blir det då naturligtvis malinkich komnatach. Därför efter k får vi ju inte använda uj utan måste vi ha i. På det sättet. Och sen kan det ju naturligtvis vara efter sjö där vi skriver i men uttalar uj. Så att valsjö. Valsjö. Men det här är ju gammal information. Det är ju samma hela tiden, jämt och ständigt, det här med i och y. Så det har ju ingenting med lokativen att göra, utan det är ju en generell regel. Och sen kan vi ju ta också då till exempel pronomenet äte, som då blir na ätisch, stalla på de här borden. Så. Och det skulle också kunna vara na ma ich. Na ma ich. Knigar. Ja, det var inte något jättelyckat exempel, men vi kör med det. På mina böcker. Jag har inte. Även då pronomen får den här ich där då. Eftersom det är efter vokal då. Det är egentligen det j-et i moi som j-et i moi gör då att vi får inte sätta uj efter ett j. Men när vi sätter dit ett i då som vi tvingas göra istället så faller j-et bort. Ett j uttalas väldigt sällan före ett i. Så att det liksom går upp i rök där. Maj. Det finns folk som uttalar j-et men inte standardspråket kanske så ofta. Det finns en liten variation där huruvida det är j-et hörs eller inte.
Men normalt sett så brukar man inte uttala det. Maj. Ja. Det var det. Lokativ plural. Sen tänkte jag också att vi skulle komma tillbaka till lokativ singular och bara påminna oss undantagen i lokativ singular. Och vi har ju ett undantag och det är ju de feminina orden som slutar på mjukt tecken i sin grundform. De får ju då i lokativ ändelsen i, till exempel på torget. Heter ju plåschigt och då blir det naplåschigi. Därför att det är ett feminint ord som slutar på mjukt tecken. Däremot så händer inte motsvarande när det är maskulina ord som slutar på mjukt tecken, utan då heter det till exempel slavarj, ordbok, slavarj, blir slavarje med ett je på slutet. Så det gäller bara de feminina orden. Vi har till exempel i skrivhäftet också, titraj. Och detta är ju en ren stavningsregel, för om vi hade skrivit je så hade det ju fortfarande uttalats med i. Så det här är ju en riktigt eländig stavningsregel helt enkelt, som även ryska barn har jobbigt med. Och sen hade vi då alla de ord, både maskulina ord som i grundform slutar på i, feminina som slutar på ie och neutrala som slutar på ie, det vill säga de som har ett i närmast förändelsen. De får då i lokativ ändelse två stycken i efter varandra. I lokativ. Så om det finns ett i närmast förändelsen så blir det även lokativ ändelsen ett i. Vi har ju ordet då sanatorium som förekom på det lilla provet på slutet. Sanatori, som är ett maskulint ord. Och sätter vi det i lokativ då så blir det sanatorii. På det här sättet. Och sen har vi ju haft en massa länder som slutar på ia, till exempel Sverige. Och då blir det Schweizi. Schweizi, inte tre, så. Schweizi. Och något neutralt ord vet jag inte riktigt om vi har haft som slutar på ie. Vi har haft det här uppgift, läxa. Zadanie. Så i läxan då, i uppgiften, skulle bli zadanie i så fall. Så det här gäller då alla tre genusen, både maskulin, feminin och neutral. Och så hade vi ett undantag till. Och det är vissa maskulina ord som helt enkelt slutar på ändelsen o med en betoning. Men här, det går inte att sätta betoning. Eller med, ja. Och där har vi haft några stycken av de där. Vi har haft, tror jag, vlissu i skogen. Vi har haft sadu i trädgården. Vi har haft skafu, sa de här lergubbarna någonting om i början. I skåpet. Jag tror vi har haft i hörnet också. Voglu. Det är alltså undantag. Detta är undantag, ja. Och på bron. Namastu, till exempel. Ni måste inte lära in alla de här undantagen, men ni ska liksom veta att det finns undantag, så att när ni stöter på dem så ska ni liksom haja till. Jaha, så det fanns ju undantag också. Så det är inte någon, att ni ska plugga in de här listorna nu, så att ni tror det, utan det är bara att ni ska ha hört talas om att det finns undantag. Det var det. Bara som en repetition av lokativ då, singular, när vi ändå var inne på lokativ plural. Och sen en liten repetition till av någonting annat oregelbundet. Och det är helt vanliga pluralformer. Och jag har undvikit hittills att säga nominativ. Och det kanske var dumt av mig att göra det, men jag har i alla fall undvikit att säga nominativ istället. Så jag har talat om grundform och oböjd form och sånt här. Men jag tror jag ska försöka säga nominativ framöver. För ni behöver lära er att reagera på den termen. Och nominativ, det är ju helt enkelt ordets grundform, oböjd form, den formen som står i ordböckerna och så. Och då finns det ju en nominativ form i singular och det är den som står i ordböckerna. Och sen finns det också en nominativ form i plural, alltså grundform i plural.
Så det som jag vill nämna nu då är nominativ i plural. Och där har vi också då några undantag. Huvudregeln säger ju att maskulina och feminina ord ska ha ändelsen uj, som kan övergå till i efter vissa konsonanter förstås. Och neutrala substantiv ska ha ändelsen a. Och det är en väldigt kort och enkel regel egentligen. Maskulinum och feminum har uj, neutrum har a. Men så finns det då några undantag. Och då finns det ett antal maskulina ord som har ändelsen a. Och den är alltid betonad. Och vi har stött på några stycken redan. Vi har stött på hus i plural som heter damma. Damma med betoning på slutet på a. Vi har möjligen också stött på... Ja, det är ju neutrum. Vino är neutrum, så det är inget konstigt. Men vi har kanske stött på också lissa, skogar. Det har vi också stött på kanske, ja. Garada, städer. Jag tror vi stöter på idag. Vichira, ja, kvällar. Och ett sånt här enkelt ord som adresser. Och hotellrum. Namira. Varför trycker jag på fel tangent hela tiden? Och så vidare och så vidare. Här finns det tyvärr, får man säga då, över 100 stycken. I den här gruppen maskulina substantiv som får ändelsen A. Så det är ganska många. Och de får man lära sig lite sådär efterhand när man stöter på dem. Medan det här maskulina lokativen där nere, de här liso, sado, de är inte så många. De tror jag man hamnar någonstans kring 20 stycken som används frekvent. Och sen kanske det finns några till som är lite mindre vanliga. Men de här plurala då, damalisa, de är ganska många. Och de får man ta lite efterhand. Och sen en liten sak till. Och det är att vi har ju redan stött på att när det gäller de neutrala substantiven, att det är ganska många som flyttar betoningen i plural. Men det är inte bara neutrala, utan det är även feminina och några maskulina som flyttar betoningen i plural. Det är oftast när det är två stavelser i ordet i feminin och i neutrum, då är det särskilt vanligt. Och där kan vi ju ta några exempel då. Vi har ju till exempel haft pismo har vi haft. Pismo. Som har betoning i singular på slutet. Men i plural har betoning på oj då, har betoning på stammen. På den första vokalen som heter nej. Pisma i plural. Pismo i singular, men pisma i plural. Och tvärtom har vi haft mieste med betoning i början i singular och betoning i slutet i plural. Mista. Vi har haft akno i singular, men åkne i plural. Och här är det ju särskilt viktigt att komma ihåg att eftersiffrorna 2, 3 och 4, vilken form ska vi ha då? Vilken böjningsform har vi efter 2, 3 och 4? Genitiv? Singular, precis. Och det gör då att efter 2, 3 och 4 så får man samma betoning som i singular, inte pluralens betoning. Och det är därför det då heter dvapisma. Trots att det då sen i plural heter pisma. Därför att det är singularformens betoning som man har efter siffrorna. Och dva mieste. Och dva akna.
Och det är ju lite trixigt. Kanske. Och när det gäller feminina ord så kan vi ta ordet flod. Rika till exempel. Singular på slutet. Och i plural får vi reki. Med betoning på första vokal. Ordet för berg. Gara. I singular. Men gåry i plural. Och sådana finns det också ganska många utav. När det gäller maskulina ord så är det egentligen oftare så att de har betoning på ändelsen rakt igenom alla former. Vi har ju till exempel slavarj med betoning här på a. Och sen heter det till exempel i lokativ slavarje med betoning på g. Och i plural heter det då slavarji med betoning på i och så vidare. Men det som händer i maskulinum är då egentligen att betoningen hela tiden ligger på ändelsen i de flesta fall där den betoningen så att säga flyttar sig. Och anledningen till att det blir en flytt, det är ju att grundformen inte har någon ändelse. Och då kan den inte ligga på ändelsen i grundformen eftersom det inte finns någon ändelse. Så man kan egentligen hävda då att betoningen ligger på ändelsen i ett antal maskulina ord. Men i grundformen så går det inte. Och det måste då leda till att betoningen ligger någon annanstans i grundformen. Vi har till exempel då ord som jizik. Jizik. Som i sen i genitiv då heter jizika. Och i plural jiziki. Och till exempel om man vill tala om språket så heter det då ajizike. Med betoning på je här. Så att, det finns vi har även stål, bord, som heter stala. Och sen astalie, eller nastalie har vi ju haft många gånger, va? Eller hur? Med betoning på slutet. Så att den här typen av ord då får man vara väldigt observant på att det finns en hel del utav i maskulinum. Och så tänkte jag bara och lite grann kasta fram här också genitiv plural efter siffror från 5 uppåt. Det har vi ju nämnt någon gång tidigare när det gällde rubljej, jackrubljej och så vidare. Och då är det så att i maskulinum så har de allra flesta orden ändelsen off. Så att det här jej där på rubljej, det är inte den vanligaste ändelsen. Utan den vanliga ändelsen är off. Och det har vi ju haft till exempel pjatj, tjysoff. Eller hur? Det känner ni igen. Medan femininum och neutrum har ingen ändelse alls. Och där hade vi ju då till exempel det här med det kanske inte har haft så mycket. Men vi hade, tror jag, i måndags, vill jag minnas, några problem. Och då heter alltså ett problem problema. Och ett feminint ord, problema. Och i genitiv plural då, många problem, så blir det några problem. Fast nu är jag ju inte på siffror längre. Jag ber så hemskt mycket om ursäkt. Från siffran 5 och uppåt, plus efter mått naturligtvis också. Och några är ju då ett mått. Man skulle också kunna skämta lite grann och säga, eller skämta, jag vet inte, men man skulle också kunna
säga att några är en form av siffra, men en väldigt obestämd siffra. Skulle kunna liksom tala om bestämda siffror, 1, 2, 3, 4, och så lite mer obestämda siffror, sådana som få, många och sådär. Och då skulle man kunna liksom kategorisera ihop det här ändå under ett begrepp på något sätt, kanske. Det är väldigt svårt att veta. Det kan man filosofera om. Visst. Då ska vi se. Det var vad jag hade tänkt att säga idag, ja. Så nu ska jag inte belasta er med mera här. Betoning på alla orden. Ja, jag har försökt här. Nu ska vi se. Kyssof. Några problem. Jag är ledsen om jag inte riktigt har satt ut betoning på alla ord ner igenom. Men jag tror inte att jag gör det nu i efterhand. Utan i så fall så får ni försöka lyssna på hur jag säger. Jag ska försöka här framöver att sammanställa lite mera av grammatiken i ett kompendium. Inte sådär per lektion utan mera på vanligt sätt. Lite så som den här minigrammatiken. Vi får se hur mycket jag hinner. Bord och hus är lockat i pluralis. Framförallt, jaha, då ska vi se om vi scrollar ner då. Nu när jag scrollar så scrollar det inte hos er. Så att ni får scrolla själva då. Damach, Stalach. Nej, förlåt. Domach. Domach. Domach, Komnatach, Museach. Nastalach, na ich, knigach, etich, falschich, malinkich, novich. Och alla de här har ju betoning på ändelsen så att det kan man ju räkna ut. Så.